Ja, då ska vi kika lite på cylindrar. Och nu ska vi testa om man och beräkna volym och begränsningsarea på en cylinder om man rullat vanligt A4-papper. Och i det här fallet så ska vi rulla så att den blir, man kan ju rulla på två sätt. Antingen kan man rulla, göra det så här, väldigt lång och smal cylinder. Eller så kan man rulla så att långsidorna blir runt omkring cirkeln här. Så att höjden här, det blir kortsidan på pappret. Och det är det fallet vi ska beräkna i. Och därför kan vi börja med att skriva ut att höjden på cylindern var kortsidan på pappret, det vill säga 210. Det vi också vet, det är att längden på pappret kommer ju bli omkretsen på cirkeln här. Vi ser här. Cylindern har ju två cirklar och här har vi omkretsen. Så omkretsen är lika med 297. Vad vi också vet är ju att omkretsen är samma sak som två gånger radie gånger pi. Detta hittar ni i ett formelblad. Därför kan vi räkna ut hur stor radie vi har. För det vi ska göra nu är att vi ska beräkna volymen. Och volymen av en cylinder, samma sak som basyta gånger höjd. Och basytan är ju samma sak som arean av en cirkel som vi har där nere. Och arean av den cirkeln är ju faktiskt radie gånger pi som vi hittar i formelsamlingen. Och för att få reda på arean där nere så behöver vi veta radien. Och då börjar vi med det vi vet. Vi vet att omkretsen är 297 och kan räkna ut radien där 297 är lika med 2 gånger r gånger pi. Då delar vi med 2 på båda sidor. Vilket gör att 2 gånger 2 delar med tar ut varandra. Och detta gör vi för att vi vill ju ha r ensamt eftersom det är vi vill veta vad det är. Och detta får vi då till. Så r gånger pi är lika med 297 genom 2. Och sista, sista vi ska göra för att r ska bli ensamt, det är ju att dela med pi på båda sidor. Så r är lika med 297 delat med 2 pi. Och slår vi det här på miniräknaren så kommer vi få, då slår vi ju, och då är ju pi samma sak som 3,14. Så r är 297 delat med 2 gånger 3,14. Och detta får, om vi slår det på miniräknaren, får vi det till 47,3. Där har vi alltså vår radie, den här biten här. Från mitten ut till kanterna. 47,3. Mm. Nu ska vi beräkna volymen här. Då sa vi att den var basytan gånger höjden och basytan var radie gånger pi. Det vill säga 47,3 som var vår radie uppe till 2 gånger 3,14 som är pi. Mm. Och det här kan vi slå på miniräknaren och sen ska vi ta, det slår vi på miniräknaren, men för att få volymen så är det ju basytan, det vill säga här har vi basytan. Volymen är basytan som är 47,3 uppe till 2 gånger 3,14 gånger höjden. Och höjden har vi redan konstaterat att ja, men den är ju 210 som papprets kortsida. Och detta kan vi slå direkt in på miniräknaren
och få fram till 14, 7, 5, 2, 6, 9. Och detta här har vi angett i millimeter. Alltså får vi kubikmillimeter som enhet på volymen. Och vi kanske ska skriva om detta lite. Och då skriver vi om det i kubikcentimeter först. Då får vi gå tre steg. 1, 2, 3. Det vill säga 1475 kubikcentimeter. Kan ju till och med göra om det till kubikdecimeter. Då får vi gå tre steg till. 1, 2, 3. Det vill säga ungefär 1,5 kubikdecimeter får vi volym. Det sista vi skulle göra var att beräkna ut begränsningsarean. Och begränsningsarean för dessa, för en cylinder, det är ju hela, du har ju dels mantelytan, det är det som är ytan på. Om jag rullar ihop mina papper här så har vi all area, det är ju två cirklar som vi har, en här och en här. Sen har vi hela mantelytan här kring cylindern. Det är begränsningsarean. Så vi har två cirklar vars area vi redan har räknat ut här. Arean var ju 47,3 gånger uppåt till 2 gånger pi. Nu har vi två cirklar. Därför får vi även ta detta gånger 2. Detta är alltså arean för de två cirklarna. Kvar har vi mantelytans area. Och om jag ser här arean på pappret och så snurrar vi upp det till en cylinder, så kommer vi faktiskt fortfarande ha precis samma area. Så arean för mantelytan, mantelyta, är samma sak som papprets area. Vilket är samma sak som höjden gånger bredden. 297 gånger 210. Och detta blir 62370. Och det vi kan göra nu är att plussa ihop dessa. Räknar man detta på miniräknaren så tar vi 47,3 uppe till 2 först, gånger 3,14 gånger 2. Och den arean får vi till 14,050. Så vi tar arean för cirklarna, 14,050 plus pappers area, 62,370. Och får det till 76,420 på ett ungefär. Och detta anges ju även detta i millimeter, men eftersom det är area vi pratar om så är det kvadratmillimeter. Och eftersom det är uppe till 2 så behöver vi bara gå 2 steg per enhet, så ska vi gå till centimeter, kvadratcentimeter. Så är det 2 steg vi går, det vill säga är lika med 764 kvadratcentimeter. Detta är i sin tur, går vi 2 steg till så kan vi se att det är samma sak som 7,6 kvadratdecimeter. Där har vi beräknat både volym och begränsningsarea